Tjena! Här är vuxenmannen, flockar 2022. Just det, gör min egna YouTube-kanal. Ja, nu ska du köra låt nu. Är du på min nya kanalen? Ja. Låten heter Best to Come. Det här låten är som jag gillar mest. Jag är favorit nu. Ja. Det ska du köra igenom här nu. Ja. Artisten heter Lisa Mavoski. Vi ska köra det nu. Ja. Nu kommer på nu är del 17. Just det. Slutet av den här låten, då blir det nya prenumeranter och kommentarer, vänner. Det ska jag säga in sen. Ja. Listan ska jag fortsätter spela in på min YouTube-kanal. Och det är min nya egen röst, CD, av Melodifestivalen 2022. Det kan jag. Det här är rösten om den här listan. Listan låtar. Låtarlista. Kan man säga. Ja. Nu kör vi här låten nu. Och ett till. Och alla mina YouTube-vänner och från min älskling ska lyssna här nu. I min röstlåt här nu. Nu kommer här nu. Vänta. Nu kör vi på nu. I will never love, never die.
ni vill, det kan jag få prenumerera när man är snäll. Nu har jag 423 nu. Jag har stannat jättelänge. Just det. Det kan få flera prenumeranter till mig. Det kommer att göra flera till mig. Ja, tack. Mm. Och ett till flera tumme upp till också på min video. Mm. Och ett till skriv till min kommentar på min YouTube-studio. Men jag måste vara snäll nu, ord till mig. Ja, tack. Jag behöver det. Ja. Och ett till. Fler kan ni så snälla be flera prenumeranter till mig på min YouTube-kanal och ett till om det. Jag vill inte stå kvar längre nu. Nej, det kommer att göra uppskattade få gör det till mig. Ja. Bara skulle ni få göra det med mig på min prenumerantkanal. Ja, tack. Det är bara det. Vi ses i nästa video då till efter har vi missat med flickvän. Ja. Det är bara det såna. Ja. Men efter hon har lagt sig, då ska jag köra låt till då. Ja. Innan nattpersonalen kommer då. Ja. Just det. Så och ha det bra, fin måndagskväll med er allihopa. Och ett till, jag skickar länkar med också. Ja, glöm inte det, inte heller. Just det. Och ett till. Jag älskar som min egen upptagen. Jag älskar som min egen upptagen flickvän Matilda. Just det. Det skulle jag göra tal med hennes ord till på Osta. Just det. Mm. Men hennes dag, med hennes fylla år då på hennes liv till mig. Jag ska gjort om till hennes röst. Just det. Det kan jag om det. Ja, så. Idag är måndag. Datum är 11 april. Just det. Vi är lediga från torsdag. Just det. Torsdag till söndag. Vi är lediga då. Just det. Mm. Sen kommer jag vara ledig sen på nästa tisdag. Just det. Mm. Det är bra. Ja, så.